vi har redan pratat en del om matchen. Men vad är din syn på matchen? Alltså där, direkt efter matchen så var vi väl lite besvikna till mans då. Men nu har vi tittat igenom matchen igen, sett hela matchen igen. Och då är vi betydligt nöjda med hur vi genomförde den matchen. Vi gör en bra försvarsinsats överlag i 90 minuter. Gör en svag första halvlek både när det gäller passningsspel och skapa målchanser. Sen andra halvlek är betydligt bättre och det är då vi får våra målchanser och borde kanske gjort ett mål här och kanske borde fått en straff. Men överlag så första riktiga träningsmatchen så är vi ganska nöjda trots allt. Många supportrar pratar lite om att det är 108 minuter nu utan några mål gjorda. Och det är bara 108 minuter kvar till tävlingsmatcherna. Är det någonting som oroar er? Eller? Nej, det oroar inte. Men det låter ju som en härlig utmaning att ta de här sista minuterna och göra mål. Då. Det är ju alltid så att man vill göra mål. Framförallt för våra forwards tror jag betyder mycket att man får göra mål så man får ett stärkt självförtroende. Nu hade vi första matchen mot Fusion hade vi tre bra chanser som vi inte gjorde mål på. Igår hade vi också några stycken. Men så länge vi skapar de chanserna så både tror och hoppas jag att målen kommer. Men det är ju så att vi har jobbat väldigt mycket med försvarsspelet nere i Kalifornien. För att vi hade ju fyra backlinjespelare som var i Thailand. Vilket betyder att vi fick jobba med anfallsspel på Skytteholm. Och sen när de var tillbaka så har vi jobbat mycket med försvarsspelet. Och därför är vi väldigt nöjda med hur det har sett ut de här två matcherna. Sen är inte vi direkt oroade när det gäller målfabrikationen då. Så jag hoppas att vi hinner lugna fansen innan Halmstad-matchen. Hur mycket påverkar det Mutomba och AIK att han inte fick beviljat visum och inte kan närvara nu på träningslägret? Ja, det vi vet så att säga, det är ju att Martin tränar väldigt bra hemma. Han kör två pass om dagen, två dagar i rad och så har han en vilodag och så håller han på sig. Så att hans fysiska status och det kommer vara väldigt bra när vi kommer hem. Däremot den här samträningen med laget så kommer framförallt Martin naturligtvis i början att lida av det lite grann. Men samtidigt har han spelat ihop med det här gänget i fyra år nu så det ska inte vara något problem. Han hade samma resa egentligen i fjol men då var han sämre tränad så där hade han svårare att komma in i allsvenskan. I år är vi inte speciellt bekymrade. Vi tycker mest att det är synd för Martins skull naturligtvis. Men det måste samtidigt påverka hans chanser till startelvan i Svenska cupen sen? Så kan det nog vara eftersom vi, när vi kommer hem har vi ju bara, om jag räknar rätt, tre träningar innan här. Så det är klart att då ligger han en hel del efter vad de spelarna som är här och gör. Så när det gäller första matchen så självklart så har han ett sämre utgångsläge än övriga i truppen. Mm. Och Svenska cupen som sagt, det är ett nytt upplägg i år. Hur har ni anpassat försäsongen efter det? Ja, i och med att vi hade spelat ända in i december då, så hade vi tagit den här ledigheten oavsett om kuppen hade legat i mars eller inte. Däremot är vi jättenöjda med att Svenska cupen är upplagd som den är nu. För nu får vi alltså tre bra tävlingsmatcher här i en turnering. Och sen går vi rakt in i tre tävlingsmatcher direkt. Och det betyder att vi har kortat ner den här försäsongen som av många då känns väldigt, väldigt lång i Sverige. Så för oss är det bara bra att vi startar tidigt. Portland för andra året i rad. Vad är anledningen till att ni kommer hit igen? Ja, som du känner idag så är det lite svenskväder. Det duggar lite lätt och det är runt 8-10 grader. Så att det är snarlikt den väderlek som vi har när vi kommer hem. Och det var utgångsläget när vi åkte hit i fjol att vi inte skulle åka till något varmare utan ha det klimatet vi har i Sverige. Sen öppnade sig den här möjligheten att ha ett träningsläger innan nere i Kalifornien. Så det har varit riktigt, riktigt bra för oss. Först lite sommarvärme, bra träningar i 10 dagar och sen upp hit och spela tre bra matcher. Så för oss är det helt enkelt perfekta förhållanden.